I've already left the board. Oj, här kommer en helt squad. Ja, ja. Kör på dem. Okej, då. Nej, han hoppade upp, eller? Han gör samma som jag gjorde på honom! Nej! Fy fan, lyckades du överleva det där? Vart är den sista? Där! Jag vet inte, han är vid bilen någonstans. Bra! Herregud! Min fan, vad ägda! Alltså, vi måste springa för livet. Vänta, kom en ATV! Det är lugnt. Oj, oj. Hoppade de av? Nej. De kommer ta över. Jo, de kommer. De hoppade av, de är uppe. Japp. Där uppe! En down, en är vänster. En eliminated. Men vi måste ta bilen, eller det jag säger till vi. Åh jävlar, ja det måste vi. Jag tog honom, nej, vinner jag. Ja, vi kommer dö. Inte jag, du kommer dö. I will try. Nej! Okay, jag klarade det! Nice.